Välkomna till en ny video. Och idag ska ni kolla. Ska vi också spela Jag hatar dem. Det är så riggat. Alltså det är så riggat. Okej, då börjar vi. Det är Rashmanens play. Ni är fega. Vi hatar dig. Men ta det hela. Det är det. Ta det här. Ta det här, dela vidare, guldtuben är inga, detta är på, vi, det är inte på, detta är inte på, vi hatar det, ni väl, det är ni som väljer, de som ni delar tar ni bort, ni ljuger hela tiden, hashtag team hydra, hashtag team flex, hejdå mannen.